Välkomna till min salong och jag har bjudit in Eva Fröling. Välkommen. Hej, och Mark Levengood. Hej. Trevligt att ni är här. Det här är ju filosofiska ämnen som vi diskuterar här. Jag hoppas vi inspirerar er som sitter och tittar, för det är sånt här som är mycket roligare att prata om, tycker jag i alla fall, än vad jobbar du med och sådär, nästa gång ni går på middag. Det ämne som vi ska ta upp hänger på många sätt ihop med veckans tema. Vi har fokuserat på brottsoffret, vad som händer efter brottet. Och hämnd, det är väldigt sällan ett brottsoffer hämnas, visar det sig. Men jag kände direkt inom mig när jag hörde om en mor som hade fått, som berättade om hennes dotter som blev mördad, att hämnd, det var ju första jag tänkte på. Och så finns det här konstiga, hämnden är ljuv. Ja, vad tänker ni? Jag tänker på att hämnd är väldigt tidskrävande. Det är ju väldigt energikrävande. Det upptar ju väldigt mycket. Man ska räkna ut olika delikata moment i det där. Och att ett brottsoffer inte kanske tänker så mycket hem, det ligger ju i det faktum att man har ju blivit bestulen redan på sig själv på något sätt, att vara utsatt för ett brott. Så att det kanske inte är det första man tänker, för man är ju rädd också. Och sen tycker jag också att, att om man som brottsoffer går in för att hämnas, så då cementerar man också förhållandet. För att i det som har hänt, någon förövar brottet, någon var brottsoffer, det blir liksom ett brott med verkligheten, och då stannar man kvar i det. Och då tillåter man det att fortsätta ta kraft och energi. Mm. Jag tänker bara på en praktisk sak, men jag råkar gå ut för jättemycket stryk i Mora. Och då blev det rättegång. Mm. Och jag satt mitt emot de här killarna i rätten. Och den perioden efteråt, man var ju väldigt förvirrad. Alltså efter ett brott, man blev väldigt förvirrad. För man liksom, ens moraliska kompass snurrar runt så här. För man fattar inte vad som är rätt och vad som är fel riktigt. Liksom. Men sen kom vi till den punkten då domaren lät klubban falla och slå fast skulden. Och sa att de var skyldiga på alla punkter. Mm. Och där kände jag att där fick jag vad jag behövde. Det var det jag behövde höra. Så när du mötte dem i rättssalen så var det inte det första du tänkte? Nej, men också det att sen när de fick sina straff, de fick 4 års fängelse, kommer jag ihåg. Så det hade ingenting med mig att göra längre. Mm. För då hade jag redan gått vidare. Mm. Eftersom jag fick liksom, som brottsoffer fick jag vad jag behövde, att skulden fastslogs. Mm. Och då kunde jag skaka mig loss och bara gå vidare i mitt liv. Liksom. Jag tänker lite på vad du sa också, Eva, att man är redan berövad sin kraft när man har blivit ett brottsoffer, inte minst i de här historierna med familjevåld. Men samtidigt så känner jag att en av de bästa, roligaste, mest inspirerade böcker jag har läst i det här ämnet är ju En honjävels lustar. Mm. För hon är ju så här infernalisk när det handlar om otrohet. Faye Weldon, när hon håller på och funderar på hur hon ska hämna sin man som väljer en yngre kvinna framför henne. Och det är väldigt njutningsfullt att läsa om det där, tycker jag. Är det jag som är liksom hämndlysten? Känner ni igen det där? Alltså vi spelar en pjäs just nu på Brunnsgatan, jag och Johannes Brost, Född ond. Och i den säger jag, han säger så här, ska du förlåta mig nu och försona? Så det går jag igång på att bli galen, för att jag tycker bara att det är kvasi. Jag tycker bara, nej, men framför en äkta gammeldags duell bara. Mm. Och då blir han alldeles förtvivlad och säger, men gud, är det en som ska dö då? Ja, precis. Det är ju så som det är i verkligheten. För ibland kan man också känna så här att det är förbannat svårt att hitta ett förhållningssätt till det man har varit med om. Alltså det blir som en slags åkomma, som någon slags virus som bara planterar sig i kroppen. Och lite Pavlovs hund, så fort man närmar sig någonting som påminner om det här, så går man igång liksom. Och då kan man ju fastna i någonting som gör att man inte går vidare som du gjorde. Men tror du inte, om du ställer sig Faye Weldon och skrattar, hon är väldigt rolig också tycker jag, och väldigt kul. Men framförallt njuter av hur hon hämnas på sin trista man. Så det är ju ett kittlande, på samma sätt som man kan ligga innan man somnar och tänka på att då borde jag säga så. Liksom så här. Men sen när man väl går in i sitt eget liv och det är fullt dagsljus, så tror jag att de flesta människor ändå inser att
att hämnd är nog inte så ljuvt. Utan att det liksom bara... Var kommer det ifrån? Det är en intressant. Hämnden är ljuv. Ja. Är det att det är någon njutning att tänka och fantisera? Snarare än att det är i verkligheten? Det måste ju vara. Jag tror njutningen ligger i att tänka och fantisera. Mm. Än att det är faktor till för en annan människa någonting ont. Det tror inte jag riktigt ger någon djupare tillfredsställelse. Fast det är en film som du gjorde en gång, Sally... Heter det inte så? Sally och friheten. Sally och friheten, som jag aldrig glömmer, när hon satt och klippte sönder hans kläder i små bitar. Den scenen kommer jag ihåg att den var ganska lustfylld, tyckte jag. Det var ju också en sån här liksom, primitiv hämnd. Ja. Det finns också en vandringssäga, men när jag var i New York på 80-talet så var det en pilot som hade dumpat sin fru och bara lämna henne, och så åkte han iväg på långflygning till Japan, och innan hon flyttade ut så ringde hon fröken Ur i Tokyo och lämnade telefonen öppen. Och det tickade iväg på så här $12 minuten eller vad det kostas. Och det är sånt som alltid är väldigt roligt att höra och berätta historier om raffinerade hem där. Men man skulle ju inte själv orka reda på vilket nummer fröken Ur har i Tokyo. Men du skrattar ändå, det gör man ju åt sånt där, för att det blir någon lättnad i fast, det. Alltså, det finns ju olika temperaturer på så att säga, det som man har fått vara med om. Alltså det som blir tankarna om hämnd. Och det är ju en väldig skillnad på att bara ha blivit dumpad eller ha blivit totalt massakrerad och varit med om ett övergrepp som är långt över alla gränser. Alltså det tycker jag... Alltså jag förstår inte hur man kan fortsätta att leva med de blåmärkena i själen. Alltså det är... Och där pratar det, vi... Det är jätteintressant nu. Alltså om vi utgår från en förälder som har fått ett barn som har dött. Vilket måste vara precis... Det måste ju vara en situation som gör att... Det måste vara väldigt svårt att hitta vägar framåt överhuvudtaget i livet, hur man än gör. Och så där finns ju den primitiva reaktionen, öga för öga, tand för tand, Hammurabis lag eller vad heter det... Men hur fruktbart är det nu sen egentligen? Ibland ser man, från Amerika ser man bilder utanför någon dödsdömd cell där föräldrarna står och skriker på hämnd. Liksom. Och då berörs man ju ofta väldigt illa, jag. Jag blir också väldigt, väldigt illa berörd. Tror ni inte att det ändå är fel steg? Men om jag tar den här mamman som var här och berättade om sin dotter som blev mördad av sin före detta sambo. Så hennes reaktion visar ju att det finns så många, det är som en hel karta av reaktioner. Mm. Hon började direkt... att bara utplåna honom i sina tankar och i sitt medvetande. Och så instiftade hon en fond, Melissa-fonden, och började bygga upp ett sån här skyddat boende för kvinnor. Och det fick henne att bevara dottern som hon pratar med hela tiden, men ändå göra någonting som där inte kändes helt meningslöst. Men alla människor har ju inte den konstitutionen. Nej, absolut heller. Inte. Alltså vad vet vi om oss själva? Vi vet ingenting förrän vi verkligen drabbas av någonting som bara golvar oss fullständigt. Alltså. Mm. Och det är ju hedervärt att ta vägen med sin ilska och sin sorg in i ett sånt projekt. Men jag tror inte att alla har förmågor också. Är hämnd alltid av ondo då? Det låter ju som att du bara fortsätter det, eller? Hämnd är väldigt, hämndlust är väl en väldigt mänsklig känsla? Jo. Man kanske återupprättar, tar tillbaka den där kraften bara genom att tänka så. Men alltså så här tror jag också. Jag tror att man någonstans löser det sig per automatik. Alltså om det inte är helt övergävligt. Men alltså det känns som om det finns någon slags med tiden så att säga. Så mildras de här attackerna och känslan av allt det som man har varit med om. Och man får tillbaks någonting. Alltså du kvitterar ut någonting som är liksom positivt. Så att det inte bara blir en räcka minus, minus, minus. Det intressanta är att i mitt eget liv, de gånger som jag verkligen har tänkt på hämnd, så har det alltid varit saker som har varit olösta. Det är på inget sätt jämförbart med de hemska fall vi har nämnt här, men en sån liten episod. Bara att jag fick en låda med gröna kulor en gång när jag var 10 år gammal. Och det fick jag när jag fyllde år. Och så bet jag i en grön kula, och då var det en stor glasbit i den. En stor så här, genomskinlig glasbit. Och jag tvättade bort marmeladen kring det, och så gick jag med den glasbiten och sa till min pappa, titta vad hittade den gröna kulan. Och då fick jag en örfil, och pappa sa att ljug inte, unge.
Och där slutade historien, det var desto märkvärdigare. Men jag minns att jag var så otroligt förorättad. Dels av att jag trodde att jag hade ljugit, vilket inte jag brukar göra. Och dels av att vi aldrig hade vetat att få någon skadestånd för den där gröna kulan. Man kunde ha fått en hel låda kulor, tänkte jag. Liksom så. Och där, jag minns att där kunde jag ligga en år efter och tänkte vad jag borde ha gjort. Liksom. Mm. För jag tycker att det var... Och då fanns det en njutning fortfarande i tanken på hem. Vad du borde ha gjort. Precis. Men jag skulle också vilja tänka så här, att jag tror att det är en väldig skillnad på hämndbegreppet man-kvinna. Hämnd på något sätt, det ser jag så mycket fysiskt också i på något sätt. Mm. Att det liksom finns någon kraft i hämnden liksom. Mm. Ser du det så? Ja, eller ja, men jag tror att det är... För när är det inte det, utan... Nej, men det är de här... en intellektuell process som vi är med om. Vi läser om det, så att säga. Och vi vet inte ens om den... Just bara för att den är skriven så vet vi inte om den är verklig, eller hur? Mm. Utan det är ju någonting som man kan möblera i huvudet med. Fast jag tänker så här, att man kanske har fått sin fantasi och sina tankar för att... just använda dem till sånt här så att man liksom blir av med det. Delikata hämndattacker. Ja, hämndattackerna är bara fantasier och sen är man ganska, som du låg där. Ja, precis, sen är man av med det. Det är liksom en finurlig process som vi har fått. Kanske så att hämndtankarna är en liten hammare som gör att man kan liksom hugga de värsta hörnerna och kanterna av det som har hänt liksom, och göra det lite mjukare så man kan gå vidare och låta tiden leka alla sår på något vis. Men det här med manligt och kvinnligt tycker jag är intressant. Det är något som inte jag på det viset berörsar i mitt liv. Hur skulle du, det där som du säger att det är våldsamt eller det är fysiskt? Man går ut och gör upp liksom, en rak höger bara och sen är man klar. Mm. Men jag menar, vi kanske har ett annat sätt då. Som du säger själv, att vi kanske håller på lite mer intellektuellt och... Jag hörde en historia en gång med en kvinna som, det kunde lika gärna varit en man, det var en kvinna som gick hemma med sitt spädbarn som hade kolik och bara skrek och skrek och skrek och dålig ekonomi. Ja, det var väldigt mycket. Så till slut så tänkte hon, nu slänger jag ut barnet genom fönstret. Jag orkar inte mer. Eller lägger en kudde över det här spädbarnet. Sen fick hon såna våldsamma skuldkänslor för detta och vågade knappt berätta det. Medan hon fick de tröstande orden tillbaka. Det var väl väldigt bra att du tänkte det här. Mm. För det hindrade dig också från att göra det. Och det tycker jag var så bra. För ibland kan ju bara folk våga inte ens berätta vad de tänker. Mm. Men det är en skillnad, naturligtvis. Mm. Och samtidigt, tanken är ju väldigt, väldigt farlig just i det här fallet. Ja, alltså... men tanken kanske får dig att stanna upp och tänka. Ja. Men vad tänkte jag nu? Precis. Men det är ju ett normalt beteende. Alltså, vi har ju en spärr i oss generellt mot att bara gå över gränsen. Mm. Och här talar vi ju om folk som inte har den spärren heller. Vilket är... Det är kanske det som gör att inte så många hämnas helt enkelt, fast man undrar varför. Ja, exakt. Mm. Mm. Ja, min mamma och min pappa var gifta. Och min pappa kom från väldigt fattiga förhållanden och utbildade sig till... marinsoldat, och då fick han ett stipendium av staten så att de stod för hans utbildning och han kände att han stod väldigt, väldigt mycket tacksamhetsskuld till staten. Och min mamma kom från Finland och var bättre familjsflicka och inte var vid de ganska fattiga förhållanden i Amerika. Och så bodde vi där och pappa kom till en punkt och han blev kallad till Vietnam. Men han skulle ha fått hoppa av den där resan, för han hade två barn under 5 år hemma. Men valde ändå att åka för han tyckte att han var skyldig, för han hade fått utbildning och allting. Och mamma kände sig så gruvligt sviken så hon skilde sig och tog barnen och åkte till Finland. Och grejen är nu att det är liksom 40 år sedan, 45 år sedan det här. Och de kan fortfarande inte förlåta varandra. Nej. Överhuvudtaget. Nej. Eftersom båda är helt fast i sitt perspektiv på vad som hände. Mm. Mm. Och för mig som barn, jag kan ju se det lite från båda perspektiven. Mm. Så kan man tänka, så kan man också tänka. Skulle ni nu ha haft någon slags vettig dialog så skulle ni kanske kunna reda ut det här. Liksom. Men nej, men de är helt fast i det. Men vet du, jag tror också att det är så himla skönt att höra. För att vi håller på med det här försoningstänket. Vi blir inte liksom hela förrän vi har förlikat oss med saker och ting. Och jag tänker samma sak. Att det har vi rätt att göra. Fastna och stanna kvar i det som känns bara helt rätt för oss. Mm. Det där får bli faktiskt det sista ordet i det här ämnet. Oh! Det var väldigt spännande. Då får det hänga lite där. Då ville du gärna fortsätta. Men vi har en så spännande tittarfråga. Ni ska få höra här så ska vi se vad vi fortsätter med.
Hej, jag heter Simone och jag har läst en fransk undersökning vart det står att vi rör våra mobiler 150 gånger per dag, mer än vad vi rör vår partner. Jag undrar, på vilket sätt påverkar oss, vad är konsekvenserna och hur kommer det bli i framtiden? Spännande. Vad tror ni? Ja, det där är ju absolut, det är ju helt, ja, det är ju vansinnigt. Alltså. Varför är det vansinne? Jag förstår inte. Jag skulle inte orka röra min partner 150 gånger per dag. Inte för 30 års äktenskap. Men en mobil är ju lite något nytt. Uppfriggande. Nyheter. Jag tror inte alls att det finns något negativt i sig med liksom hur vi kommunicerar, vare sig det är mobilt eller fysisk beröring. Utan det beror oss på vad det är för innehåll. Varför vi tittar på telefonen. Men, du tänker men det finns ju inget innehåll i den här mobilen. Jo, egentligen. Jo, det kan nej. Finnas. Det finns i Marx tydligen. Nej, men alltså, nej, men jag tycker inte det heller. Utan det här är någon slags snuttefilt. Alltså man ser folk som går ut och röker. Och då förut kunde vi bara röka och gå ut. Och det var helt okej. Men nu måste vi ha mobilen med oss också. Så att man ser att man är liksom uppkopplad hela tiden med världen. Och att man inte står bara och röker i största allmänhet. Utan att man faktiskt liksom tar reda på lite info också samtidigt. Jag kan tycka att det finns en sån här teknikskräck. Och den dyker alltid upp med varje ny form av kommunikationsmöjlighet så står folk på rad och ropar över det förskräckliga. Nu kan vi kommunicera på ytterligare ett sätt. Liksom. Och det, ni minns hur det var när videoapparaterna kom. Det skulle bli döden för hela bioverksamheten. Och sen kom DVD:n och sen kom allt. Sen kom allt och ingenting dog någonstans. Nej, man tänker så här, man ser, ibland kan man ju se, och man kanske är sån själv också, om det är lättare att se på andra, så går man ut på restaurang och så sitter de tillsammans där och så sitter en och pratar i telefon och man ser på den andra som liksom sitter och börjar titta sig omkring. Det är ganska vanligt. Eller också numera sitter båda, då är det lite mer jämlikt kanske. Fast jag tror att mobilen, man talar inte i telefon, utan det är mer att man kollar liksom mejl, man kollar nyheter. Men det är det man kollar. Men att sitta på en middag och inte ha telefon, det är bara oförskämt. Det är en annan sak. Men jag uppfattar inte ens frågan riktigt på det viset. Vi mer håller på med den än vi bryr oss om eller tar i vår partner. Nej, men alltså, det finns någonting annat i det här också som vi har, vi människor. Men alltså, det finns faktiskt ingen kyrkogård på en sån här sajt. Alltså all info som liksom vi proppar in och som redovisas och som du vet, den kommer ju liksom inte ut. Den försvinner ju inte. Nu har ju Google då satt igång någon slags möjlighet att vi kan liksom ta bort info. Det är ju också en sak i det här, så jag tycker inte att det är jämförbart med en liksom video, utan det här är lite allvarligare också tycker jag. Alltså det men det är inte tekniken i sig, utan det är hur man använder den. Jo, då. Att man inte sätter upp lite gränser för att när man är på en middag ihop så bör man inte röra den där mobilen. Det blir ingen försoning i alla fall med en mobil. Eller, så, eller hem, kan jag säga. Nej. Den är helt... Ja, sms den kan man... Den är bara så här. No. Fast man har väl i familj, alltså i vår familj skulle ingen ta fram en mobil på middag. Men du har väl sett sådana situationer? Jo, men det är lite annat. Men det, alltså, jag tycker att den här ekvationen med att man måste välja antingen sin mobil eller att röra sin partner 150 gånger. Tänker man, men varför är det de två som står mitt emot varandra? Det är lite som... Man kan göra båda delarna. Jag lite kan göra båda delarna. Jag tycker inte ekvationen är riktigt relevant faktiskt. Jag tycker det är för mycket. Jag tycker vi, alltså, jag fick själv en sån här stor, en sån som man är sån assistent med sig för att liksom manövrera. Då känner jag så här, nej, jag vet inte. Hur använder du den då? Ja, det kan man fråga sig. Jag vet inte hur jag ska göra överhuvudtaget. Men vad ska vi göra då? Ska man gå ut med tydligare förhållningsregler om vad som är vett och etikett inom mobil? Ja, för jag kan känna att det är också lite lustbetonat. Har någon hört av sig eller har det hänt något? Finns jag? Ja, finns jag förstås precis. Också. Men har det hänt något här när den har varit avstängd? Mm. Alltså det finns någon så här förväntan också kring den där. Men den riskerar ju att ta över. Att det andra livet blir tråkigare än det som händer på mobilen. Men det är nog sant. Ja. Det är nog sant. Och det är ju så, för det händer ju väldigt mycket där hela tiden. Som på mobilen, ja. Så att det är liksom en svår konkurrens ibland. Men om vi nu vänder på perspektivet, att röra vid sin mobil 150 gånger låter mycket, och det som är en snuttefilt.
Men någon som håller på att talla på sin partner 150 gånger i sällskap är ju också snuttefilt, bara ännu mer sjukt. Och det är väldigt jobbigt för de andra. Och väldigt, väldigt jobbigt för de andra. Till och med i Frankrike. Nadine. Ja, bra. Vi fortsätter med nästa fråga. Vi ska höra hur den lyder. Utan tvivel så är man inte riktigt klok, och Tage Danielsson sagt. Delar du hans uppfattning? Jag har funderat mycket på det. Och sannolikt så är det så att ha Tage Danielsson sagt det, då är det så, tror Sven-Erik Johansson. Han tvivlar inte på Tage Danielsson. Nej, han tvivlar inte på Tage Danielsson. Men tvivel, ja, ibland kan man ju uppfattas, tror jag, som att man... En tvivlare är någon som inte kan bestämma sig, som är velig eller som inte riktigt... Inom filosofin så är ju tvivel en, så att säga, motor. Alltså det är det som är själva... Alltså för att kliva in i filosofibegreppen så använder man tvivel som en slags orienteringsmanick på något sätt. Så där kanske, för mig tycker jag då, att den har en relevans där man liksom på något sätt undersöker... en situation. Men tvivel för mig, det känns som en... Ja, eftertänksamhet är ju ett bra ord givetvis. Men tvivel, det känns ju som en kronisk historia. Gör det? Ja. Negativt alltså? Ja. Men jag tänker nog tvärtom. Jag tänker att alltså, utan tvivel är ju inget tro möjligt. För att tro utan tvivel blir ju kunskap i så fall. Och det är de allra farligaste, om vi talar om religion, så de allra farligaste, det är de som menar att de har absolut rätt och därför har de rätt att agera. För de tvivlar aldrig på någonting, utan för de varje bokstav är total sanning. Mm. Och de är ju bara jättefarliga, vilken religion de än kommer ifrån. Att jag tror tvivel är förutsättning för all tro. Sen kan man kalla det för eftertänksamhet, man kan kalla det för reflektion. Men tvivel står ändå för en egen tankeverksamhet. Utan tvivel är man inte riktigt klok. Då är man inte ja, riktigt fast jag klok. Tycker att det är, liksom, det är jätteviktigt med de här valörerna på ord, för annars skulle vi inte ha de här orden. Och det, för mig är då tvivel ett ord som jag, eller ett begrepp som jag känner att jag kan vara utan. Men eftertänksamhet... Men kan inte du definiera? Och reflektion, det är någonting som vi absolut måste vara rädda om. Men definiera hur du tänker kring tvivel. Nej, men vad tvivel är det kan ju också vara för en människa som liksom verkligen har fastnat. Mm. Alltså, det finns ju olika grader av sjukdomstillstånd som innehåller detta tvivel. Fram och tillbaka, hit och dit, och upp och ner och nej. Och till slut fastnar man liksom bara med sitt jag. Mm. Men är tvivel och förtvivlan besläktade ord? Jag vet inte. Alltså, är det etymologiskt? Ja, alltså det blir ju förtvivlan till slut om man tvivlar för mycket. Unga människor kan ju ibland säga tvivla mycket och säga att man inte tror på framtiden. Hur ska det gå för mig? Vad ska hända? Det finns en ängslighet och en väldigt negativ laddning i att jag inte kan bestämma mig. Jag tvivlar både på mig själv och... framtiden. Men det är lite ångestdrivet och ångest är en jättebra drivkraft i livet. Mm. Alltså, vi ska inte underskatta ungdomarnas ångest. Det är fast inom kyrkan tänker jag på Thomas Tvivlaren. Alltså, det finns ju någonting positivt i att det var någon åtminstone som sa vänta nu. Hur är det egentligen? Ja. Och som tvivlar på det här sättet som du och Tage Danielsson står för. Och Jesus gillar ju Thomas Tvivlaren. Mm. Faktiskt, nästan mest. Ja. Att, han är liksom kärleksfull mot honom. Alla liksom tvättar hans fötter med sitt hår, utan de har sagt nej. Han fick ju stoppa fingrar i Jesus sår och han säger, det var ju grejer. Och då blev han överbevisad. Så att det är väl liksom också en aspekt i det här tvivlet då, i sådana fall, att det måste ju leda fram till någonting som är beständigt på något sätt. Inte kanske beständigt, men som är... Men att tro på någonting, det är ju en ganska passiv handling. Det tar ingen kraft av oss. Att tvivla, det kräver en aktiv tanke. Och mycket kraft. Och mycket kraft. Så om tvivla, om det är att tänka, så då är det ju sant att man inte kan vara klok.
För jag tänker nog också att tvivel är positivt i den bemärkelsen att man vänder och vrider. Jag skulle önska att det fanns fler politiker som uttryckte tvivel. Men det ska vara underbart. Ja, för det finns ju inte. Utan av dem är det bara så här är det eller så här kommer det bli. Ja. Och man skulle ju få respekt för någon som kan tvivla lite grann. Men det skulle ju folk kanske inte gilla, jag vet inte. Alltså både tvivel och drömmar skulle vilja ha inom politiken. Någon som vågar liksom säga att det här är vad jag skulle vilja sikta mot. Liksom. Och att jag tror att det är så här, men jag är inte säker. Det är också väldigt befriande att höra från politiskt håll. Mm. Ja, jag vet inte hur det funkar inte på mig alls. Då skulle du bara vara där för något. På sånt alltså. Vad skulle hända med dig om du hörde? Man måste ju ändå, man står liksom i fören på någonting, oavsett var man står. Man står liksom lite före någon annan, så måste man väl ändå kunna peka med hela handen, tycker jag. Men, om det kan vara Dag Hammarskjöld, han tvivlar ju jättemycket. Han visste han riktigt liksom. Nej, men det gör vi ju inte. Egentligen vi människor gör väl inte det, alltså riktigt. Alltså hur det blir och inte. Men om man liksom bara på något sätt, tycker jag, lite grann let go och lutar sig en aning tillbaka när det är som värst och när det brinner som mest under fötterna. Och man bara... Har du gjort så? Så löser det sig, tror jag. Det är ju tillit till att det kommer att lösa sig. Ja, det är ju... Det är det motsatsen? Tvivel och tillit. Jag skulle säga att tvivel och orubblighet är motsatser. Mm. För det orubbliga, det som är fast och beständigt. Men tvivel är en liten vessla som springer in och ut i alla håligheter och undersöker. Men det är här eller här. Alltså det är liksom det rörelse och liv. Men alltså det blir man ju så nervös på. Han iller som springer in. Det ser ut som man bara säger, sätt det ner. Nej, alltså... livet är nervöst, Eva. Det är att leva. Det är obekvämt. Det skaver. Men det är intressant. Men hur har du tillämpat det där? För det låter ju rätt skönt att man bara, när det brinner under fötterna. Har du gjort så? Luta mig tillbaka och tänker, det kommer att lösa sig. Jag är ju världsmästare på sånt. Ja. Jag är ju verkligen jättebra på det här vi pratar om. Nej, men jag tänker... Och liksom, jag får lösa här nu hur jag ska göra. Nej, men att du ändå har kunnat ta Nej, till men det alltså, där. Jag har ju en konstitution kan jag säga som jag är väldigt glad för. Där både, jag har inget fel på varken självkänsla eller självförtroende. Och det tror jag också är komponenter som har med det här ganska mycket att göra. Mm. Alltså jag är ingen tvivlare. Jag är en doer och jag är snabb. Och, alltså det är liksom, det är andra saker. Och sen ändrar du om du har fel. Ja, kan jag göra. Prestigelöshet och liksom såna här grejer. Mm. Jag önskar jag var likadan faktiskt. Ja. Men jag är inte sån. Jag får också söka jorda, men det, jag gnyr och jag kvider. Ja. Mm. Jag tänker, men det här kommer aldrig att räcka. Men då kanske du har någon vid din sida som säger, Mark. Jag förstår att alltså, också inne i mig har någon som säger som pushar, som både pushar på och backar. Men det är liksom både tvivel och tro om allt annat. Men är man så, då är man ju också inne på andra saker, att man kanske besitter en ödmjukhet och alltså då är vi på en annan trappa liksom också av att vara så här. Med ett förstånd och en långsamhet i sina beslut och så. Fast inom tro och kyrkan så talar man ju väldigt mycket om agnostiker eller tvivlare, att det liksom ändå är, man måste pröva hela tiden och ompröva. Ja. Där är det ju verkligen ett begrepp. Ja, och där blir ju just tvivel blir motsatsen till bokstavstro. Och därför menar jag att tvivel är så viktigt för mig som ändå är en grundreligiös människa. Så liksom tycker jag, jag tycker bara det är hemskt när jag träffar folk som är bergfast övertygade om vad de tror på. Det är väldigt statiskt och konstigt. Mm. Mm. Hur tänker du när det gäller tro? Ja, nej, men jag har också det. Som är väldigt stark. Och som jag har en otrolig tillit till. Tvivlar du ibland? Men jag tvivlar inte i den. Nej. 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 Det gör jag inte. Då skulle jag inte vilja ha den. Nej. Ja, intressant. Mm. Helt olika förhållningssätt till tvivel. Fast nya påven till exempel, jag tycker lite går, för han ser ju det som vi önskar hos politiker, vi två här på vår sida, att
att inte vet han riktigt alltid. Liksom, så här, att, och så här, vem är jag att döma sig igen ibland? Mm. Och så tycker jag att det är väl stort. Mm. Det är det kreativa, positiva tvivlet. Mm. Och så finns det annat tvivel som förstås är negativt och som kan vara väldigt destruktivt. När man liksom tvivlar på sig själv och på sin kraft och sina möjligheter. Och sen fattar man beslut i rädsla istället för av lust. Liksom. Det är kanske lite det du har varit inne på. Ja, det är också en tolkningsfråga. Jag vet inte. Alltså, jag upplever ju inte att du skulle vara liksom så tvivelaktig, vill jag säga. Men alltså, tvivlare, förstår du? Mm. Alltså, det här är ju också saker som... Alltså, det är en upplevelse av vårt eget jag. Vem är jag? Mm. Alltså, det är ju svårt. Alltså, ibland tror man ju att man är någonting som man inte är heller. Mm. Mm. Ja, det får bli nästa fråga. Vem är jag? Men det får vi ta ett annat gäng. Det här är en podd som man kan lyssna på också. Och du har en annan podd, vet jag. Du kan få göra reklam innan vi slutar. Men herregud heter min podd. Och det handlar om vad folk tror på på SR. Bra. Och sen, den här podden ligger också ute, så lyssna på den och de andra som har varit med. Jag måste bara säga, i Finland så säger man alltid till oss att jag tror, alltså gör jag... Nej, förlåt. Jag tänker, alltså gör jag mig till... Vi får sluta med det. Det blir sista ordet. Nu har jag en minister som står och väntar här utanför. Justitieminister Morgan Johansson. Jag ska prata med honom om brottsoffer och vad som kan göras för dem.